Trenklarer. Og her brast skottet. Så får ut deres sted. Gentlemanen ganger. Her så kjøper vi et forvalt. Og i halvtid. Beckwin fikk han gående start. Helt med suttet. Nå vi faren etter om på at han Og vi får lukket som ikke sagt av Stora i løtene til vi ligger 18-4. Men vi får komme nok fremad der. Og her har vi så forvalt nummer 15. Og annars har jeg suttet til at Jatleren ganger vel her inne, nummer 8. Jatleren vel vi, forvalt vel vi, til hans vidast ikke. Og hver så Dretjen, ja, alltid han ikke så fremalega. Dretjen ikke så fremalega. Jatleren og forvalter kappas til. Og så Her farner framom, men så det anker båter innere. Her her Tashten halvtige og Spekven, som eisen vel ved. Med en Dretjen som vann, han en halva pass langt, 18-4. Jatleren av 8, sammen med Fyrvalder. Her så bare båten klart der fremst i halvtige. Fyrvalder kanskje nummer 1. Fyrvalder av 2 nummer 1. Jatleren nummer 2. Så har vi Tashtan halvtige, nummer 3, Søjane Spekvann. Og så har vi kanskje Frunna, og vi tar Fypena Føkre og Drekan. Søjle her, og her en rikva baten, her ringte halvt av Kila Damon. Men skulle vi se henne kan så är det att Kappingen ständer med den Fyrvalt som är baten nummer 15 och Jatlen som är baten nummer 8. Och så är Tashten nummer 3. Han är halva Bosland kanske attare. Och så här har vi Spekvan. Rönten Fruja. Nej, Fyban Fakra skulle jag säga. Baten nummer 12 är här. Och så har vi Eisne Frunna, baten nummer 6. Så här har vi nog Drekan Eisni här angstande i mine. Hetta för att vara tarpatande som röjna är komma på i kappingsna. Halt maler räckve. Tvär patar stinkar sig bort ur ur. Tar är det Fyrvalter och Jatleren. Fyrvalter är han som ligger när åkken här, nummer 15. Och Jatleren är han blivit vid 8 till någon. Och tar är det klarsta 8. Tar är det gärna hela Bosland framför nästa fälte. Och här kommer så. Här kommer så Fypan Fakra. Och Tashten och Dretjen. Och så har vi Frunna. Och så har vi Spekvan. Och så har vi Inchebjörg och Söjle. Och Rauchen. Och så har vi Kottl och Blik. Och Falchen och Tätnena. Fyrvalder halvtid är den främsta batren. Ettla är det Jatleren. Tar är Sera Jauner. Och tar är Klarsta 8. Tar är Klarsta 8. Tar är gärna hela Bosland 8. Och kvar är främre av Damon. Man tar bara Fyrvalder. Nu är det center i mittlen där. Men i halter nästan att här, alltså, här är det öjliga jauner. Öjliga jauner. Och till er Spornegren. Gåse jauner där är det. Och Fyrvalder kanske är den främre. Men det kan lugga gärna vara att det är Jatleren som hever månen. Men äkvilliga jauner. Och Kappingen ständer i mittlen där. Och i löten är bära där. Då är det center att det till den nästa baten där. Här har vi Tashtan. Och vi tar Fyberna Fökre och Drekan och så har vi Eisne Spekvan och så är Atter läst Atter till nästa fälte. Hör Kapping här med att ta på vår främsta batan här. Och det är alltså Jatleren och Fyrvalter. Tar först att täcka det här med att ta här. Men kanske är det Jatleren som är den främre. Jag vet inte för det visst. Men jag kan inte lämna mig att ta värna här annar än annar av Hesson som får vara bäst i det. Vet du? Färra att komma inom åter Kipasmin nu, halvtje. Vet inte den. Han är 200 meter mover efter. Och kvar är främst det av oss den här banan, främst det baten om. Erta Fyrvalder, Erta Jatleren. Äck vill jag ta för att attacka det här i mittlen. Då är det lite han också längt fra kvar öron. Och så färra blir man hörkapping om tre plåser. Men här är det Fypan Fakra och Dretjen och Tashten. Och så är ni eisen Frekven. Ekvilja tar för tjocken att sia kvar är främst i Altamon. Men detta är en Ekvilja spännande kapping. Och nu är det att outkörningen ska falla. Vi tar en 100 meter efter mål. Det är ganska gott det han. Fyrvalter och Jatleren. Och här är det kapping. Söjna mittlen om sigeren här i det han.
Og hver fremri av dem skulle vi færre lytesende langt frem, og søtja hver fremri av dem, jeg vet ikke. Torp for tjåken, et dekket det i midten der, til det ligger så lengt hver fra øren. Og så reisende en hørkapping om tre plasser, og til Føyban Fakra, Dretjen og Tersten som kappes der. Så færre vi til at norskast maler noen, en halv trøs meter etter å mal, Erta Fyrvalder, eller Erta Jatleren, jeg tør ikke ordentlig når jeg sier hvor det er. Jeg held, jeg held, jeg synes til Fyrvald. Jeg vet ikke om det skal være det at Lukas og Fyrvalder som er koldt dem til senest. Jeg er den ikke fremre av dem om, vi norskast maler noen. Jeg held det nesten av Fyrvalder ferdet, vil nå i det, men til Eri, her er det kapping ved Jatleren. La det gå en søtja, vi får avere om alle når vi tar med noe. Malta ver, jag vet inte vad det skott om skott. Är det Fyrvalder? Är det Jatleren? Så för skott jag bräntar och så vet det. Oh, det var stått med där och att det tatt här med till Fyrvalderna och Drekan och så gärna blöt av Frickven. Så kommer åter flera jauner på att här. Tar fältest och fältest och fältest alla minen efter men det var så länge spänn i mitten Fyrvald och Jatlen. Og vi skulle hava innrokna forskjellige vinklar og vursningar her til okkon. Jeg tår så ytla for å råpe om neka som helst. Og det gjør jeg heller ikke nå. Så Sara Thomas kunne kjøre fyr i okkon. Og det var Fyrvalder etter at det var Jatleren som vann i det. Hva skal jeg lette meg lukke på i å få et stedfest her av Malen og hvor det var som vann? Det var nemlig rettelig takk med Fyrvalder og Jatleren. Jag var stått med skotten jag så jag är med tanke på att jag visste inte betraktningen av allt någon så var jatten främringen kan vit vårdera han till. Ja, det är det som är skotten var ju öjla jön så. Ja. Ja. Och sånt du säger det låg så länge från kvarnör. Ja. Och så var isen en två trutcher öjla jön som kom men här var det ute på ena bastlång 18-4. Det var där ja. Så till de stretchen som har vunnit hinna stävnar han formatte sig kört ut där. Jeg tror ikke han låter mer til nummer 4. Nei, jeg råkner med å få i pampleie nummer 3, ja. Og så kanskje Dretjen. Men til Antje Ivradilje har vært stått med til batene, og tog blei da nå lukket som takken inn i malen, og nå skal lukket som ordentligene få innpåsast her, og har en der råpa nækka ut i heim som halskaver og i. Men i øtlo føren hjelper dette vel på stigtjeningsdagen ja. For alt det, at det er ikke en del som har gjort det. Ja, at han ikke vær så fremme lite som han jo vil hinne fyren her. Ja, man har vært nekket spennende og jamt. Ja, det var det. Ja. Så det blir spennende hva Svara sier. Ja. Under alle omstående må man si at flott kom i atrojater av Fyrvalder til at det var en ordentlig smiter senast. Absolutt. Men vann han i det? Til spørningeren, Jatleren var ekvillig trykk for deg. Ja. Sara, hva er det her? Ja, nå vet jeg hvor vinneren var. Fyrvalder at Fyrvalder til Fyrvalder og Stotter, det var altså Jatleren som vann. Det var en løyde skoter av henne. Jatleren ur Rørafellan og Knørre vann og Fyrvalder at Fyrvalder var med tvein. Vi har just tog når jeg tar med bav henne, det var... Og sekund, løyte sekund om midtelen. Jatleren har tog inn 05-41-41, medan Fyrvalder har tog inn 05-42-22. Og så gjerne var det fotball fakta av tre av oss. Ja. Skulle vi si at jeg hatt det her for det først, etter å høvde meg. Nej, vi kan ska bo här snäcka på där och ta vara så stort med där att det blir ganska lätt att få grejer och häsar röjene. Men vi då finns det stäffest att det var en nutje vinnare och det var Jatleren som vann och i här är kapping vi förvalt och i det. Och Össer, du kanske ska bara teka river till Heva kanske Anklan Sank. Jo, det här var vitt och det var som det ju satt och Jatleren han är och knurrar felan honom. Jatleren er også sang selv, men vi kunne godt spille henne den her knørre sangen som ble gjort til baten knørr, og kanskje også en par spørsmål spille jeg, for det er nok som jeg kunne ha rundt så gjerne. Og dette kan bare høre han til høyers for Jatleren. Det dumbe duftet soa, med rønne knør.
nu vil jeg Mer jo er jeg putt Jeg kjenner knær Og spørste jeg alle Så på en gira en vær Så han ikke skal i vatt For vinner jeg For jeg master en knær Av mamanning vær Vi rettet to unglingar Føtter i bæk Men du tar Det var en knøra sankor til høyersfyr Jatlunon, som jo høyre til til felaget. Han vann, vi vet ikke rettelige enn hvordan det ved tøyen, og hvordan jo resten av baten kommer av mål, det ikke holdt klosterskjore, men sånne tid kunne sikkert si at vi bare årene mine vil boja. Jeg kunne begått, vi som man sier, takk og spekelige ut etter fjørene nå. Ja, och nu är det touchman för som är skrönne men ja Hannes Jatlerin vann. Jo ja, Jatlerin vann och det var man säger var ett ordentligt brakt tog att jag har verkligen finns ett SMS detta ständer av mannen som har Jatlerin det var inte rå för hade den handbollsmanning som inte slapp till Danmark att spela på grund av corona. Ja. Och här provar så för det var kapp och här Här har man där vuxka där då. Ja, ja. Det är i valet en 400 reis ni att vara utrotta folk. Ja. Då har man långt nek var förläkar i Jordan ganska. Ja, kan man säga. Ja, ja, säger så det. Och nämligen, Anke så ringt att det inte gott för akkurs. Det är inte värre för corona så har Jatlen inte vunnit det. Nej, så det är inte värre. Ja, ja. Nå, Sara, nu är det lite enda lika klart då. Det är det. Det var Jatleren ur Rörafällan och Knörre som vann. Och det har vunnit vid tog in 05-41-41. Fyrvaldur av tvörare värmer 2 vid tojne 05-24-22. Fyban Fakre och Klagsvik värmer 3 vid tojne 05-44-11. Av fjärra plats var Dretjen ur Hanna Rörafälla, 5 Torsten av Ayrton, 6 Frickvinner Muvaje, 6 Späckvinner Rörafällan NSUI, 8 Rågrön ur Muvaje, 9 Ingebjörg ur Havn, 10 Falkur Hösvik, 11 Suili ur Havn, 12 Tettnan av Glivron, 13 blikar av Arjun och 14 kottlor ur kottlafire.